Guldfågeln Arena och Kalmar FFs sista hemmamatch för säsongen mot Örebro SK. Kalmar har haft ett bra snitt uppåt 8000 under den här säsongen. Idag denna lite kylslagna eftermiddag, dock lite färre. 5857 tittade på. De fick se en riktig målfest i matchens första halvlek. Det börjar här då. ÖSK tar ledningen med 1-0. Valdet Rama, hans åttonde för säsongen. Och då har vi hunnit till den åttonde matchminuten. Det är Riski som först har en möjlighet där, och så Valdet Rama. 0-1. Men fortsättningsvis så var det mest Kalmar som skulle stå för chanser och målfabrikation. Här då kvitteringen, 4 minuter efter ÖSKs ledningsmål. Kalabalik framför John Alvbåge, och så kommer bollen fram till Tobias Eriksson som sätter upp den i nedtaket. Kvitterat 1-1 i 12:e minuten. Lite virvar i ÖSK-försvaret där. Tobias Eriksson uppe där med 2 mål under säsongen. Vi ska ju följa ytterligare mål lite senare i denna drabbning. En ÖSK-möjlighet då i 15:e minuten. Bollen till Riski. Där som tar ner den, vänder om, men fint räddat Petter Vastå, Kalmar-veteranen som förmodligen spelade sin sista hemmamatch i Kalmar-tröja. Henrik Rydström där. Passningarna gick som på ett snöre här. Fint Kalmar-anfall. Daniel Mendes och Alvbåge retur, och Tobias Eriksson, och fint räddat igen av Alvbåge som nästa säsong ska spela för IFK Göteborg. Detta hände i den 22:a minuten. Nu var det fint flyt i hemmaspelet. Det var ju inte någon direkt nerv i den här tillställningen för något av lagen. Men målen föll flitigt under första halvlek. Här är dags för 2-1 då i 25:e minuten. Marcus Torbjörnsson frästar med skott, räddas av en ÖSK-are, och så serveras bollen till Erik Israelsson. Han får en riktig kalasträff. Den måltjuv som han har varit under denna säsong. Det var hans 7:e. Och Kalmar har vänt målet till 2-1-ledning i 25:e minuten. Och mer skulle följa från smålänningarna. Ett mål till skulle man hinna med i första halvlek. Men Erik Israelssons 2-1-pärla matchens mål. 3-1-målet då, 41:a minuten. Stefan Larsson på frispark, kanske inte lika vackert, och den borde nog Alvbåge ha tagit. Studsade lite fredigt framför honom. Det såg lite billigt ut, men Stefan Larsson fick göra säsongens första mål, 3-1, efter 40 minuters spel. Kalmar har inte direkt öst in mål under hösten. Allt mer uppgivet i ÖSK, och här då så var det riktig godnatt 64:e minuten när Kalmar ska göra 4-1. Så Brelense dribblar och snurrar, och så kommer han igen då, Tobias Eriksson, och sätter sitt andra i matchen. 4-1 i 64:e minuten. Ett mål på hela säsongen innan den här matchen, och nu gjorde han 2 stycken. Kalmar har tidigare gjort 5-0 på Norrköping, så det var inget rekord, men 4-1 duger gott i avslutningsmatchen. ÖSK bleka. Den här chansen då i 89:e minuten av Riski innebär då Petter Vastås sista räddning på Guldfågeln Arena för Kalmar FF. Kalmars 10:e hemmaseger innebär 41 poäng i tabellen. ÖSKs 8:e bortaförlust innebär att man är kvar på 36 poäng.